Du kan sortera dina meddelanden i mappar. De mappar du ser här är endast dina favoriter. Då vi går till mer så ser vi samtliga mappar. För att göra en egen mapp för till exempel projekt X klickar vi på skapa mapp. För att jag ska få den att synas i mina favoriter klickar jag på kärnan. Jag kan också högerklicka och välja lägg till i favoriter. För att få den högre upp högerklickar jag flytta uppåt i listan. För att få meddelanden flyttade till mappen projekt X så kan jag dra dem. Eller så högerklickar jag och flyttar. Vill jag att specifika mail alltid ska hamna i en viss mapp kan jag skapa en regel. Här vill jag att alla mail med bilagor som kommer från Peter Alros hamnar i min mapp. Då väljer jag att behålla villkoret det som togs emot från Peter Alros. Så lägger jag till ett villkor. Det innehåller en bifogad fil. Och därefter görs följande. Och så väljer jag projekt X. Nu kommer alla mejl av Peter Alros med bilagor att automatiskt hamna i mappen projekt X. För att få bort regeln går jag till inställningar, e-post, regler för inkorgen. Jag kryssar i de regler jag vill ha bort och trycker på skräpkorgen. Sparar och nu finns inte regeln längre.